Hej allihopa! Jag tänkte ju göra en videoblogg då, så jag kan tacka er på riktigt och svara på lite frågor och prata lite allmänt om det här då, med reklamfilmen. Jag kan börja med att tacka er så jättemycket för alla jättefina kommentarer och alltså jag läser typ på hur många sidor som helst på Facebook, Instagram, bloggen, Twitter och annat, såhär reklam. Någonting i alla fall. Och alla undrar vem det är som sjunger. Det är ju... Ja. Och efter att folk fick reda på att det var jag så fick jag väldigt, väldigt många kommentarer, frågor och ja, allt möjligt. Så jag tänkte ta och svara på lite nu. Den frågan jag får absolut mest av, eller de frågorna kanske man ska säga, det är 1. Finns låten på Spotify? Svaret är nej. 2. Kommer låten komma ut på Spotify? Jag vet inte riktigt ännu. Jag frågade producenten och han sa att det diskuteras flitigt. Så att jag hör av mig om den kommer ut helt enkelt. 3. Var finns låten att lyssna på? Ja, som sagt, det finns inte på Spotify eller någonting annat. Utan det är på YouTube eller Ikeas hemsida. Facebook-sida menade jag. Som man kan hitta låten. Och... ja, det diskuteras som sagt om låten ska komma ut på Spotify eller inte. 4. Finns det en hel version av låten? Svaret är nej. Inte än. Men det diskuteras nog också om det ska komma. Jag har även fått en fråga som lyder på detta vis. Har du någon gång tänkt på ett artistnamn? Till exempel Lady Gaga och September använder ju inte sina riktiga namn. Jag tänkte på det förut lite grann när jag var yngre. Men alltså, jag vet inte riktigt. Det är klart att tanken slår mig ibland, men det är inte direkt så att jag går och funderar på det. Men om jag skulle ha ett artistnamn så vet jag ändå inte vad jag skulle heta. Och det måste ju vara något skitbra. Men vet inte. Så länge heter jag Karo Westberg, Carolina Westberg, whatever. Och det är också lite krångligt eftersom att jag heter ju Carolina Westberg. Men det är ju inte en enda människa som säger det. Mina föräldrar kallar mig för Lina, vilket även min mormor gör. Resten säger Karo. Och jag själv säger också Karo såklart. Men jag vet inte. Har ni något förslag så kommer det. Skulle ju vara kul. Det är inte någonting som är uteslutet i alla fall. Och det är ändå inte någonting som riktigt diskuteras. En annan fråga jag har fått ganska mycket av är ifall jag tänker söka Idol i år och svaret är nej. Anledningen till detta är ju att jag fick ju IKEA-jobbet och efter det så fick jag ett till jobb där jag spelade in intro till en tv-serie som börjar imorgon. Men jag tror inte riktigt att det blev min version utan jag tror att det blev något annat. Men jag vet inte, vi får se. Sen så blev ju även Universal väldigt intresserad av mig och Idol förstör lite för det faktiskt. Så därför valde jag att inte söka till Idol i år. Men det var egentligen tanken från början. Men som sagt så blev det väldigt mycket bättre nu och därför valde jag att inte söka i år. Det var typ egentligen de frågorna som jag har fått faktiskt. De flesta var ju och är om låten kommer ut på Spotify och jag vet verkligen inte. Jag frågade producenten idag igen. Han har inte riktigt svarat ännu, men ja, vi får se vad som händer. Jag hoppas att det kommer ut. Det skulle ju vara jättekul. Men jag vet inte som sagt. Så länge så får ni väl kolla på YouTube. Och nöjer mig. I've got my mindset.